Innan vi inleder vår gudstjänst så kommer lite information. Och det är, kan man säga, både högt och lågt. Vi i Betlehemskyrkan får mycket bröd till alla våra verksamheter från Brogyllens konditori. Och nu är det så att det är inte så mycket verksamhet nästa vecka och frysarna är fulla och serveringsgruppen som bjuder oss på kyrkkaffe efter gudstjänsten idag. De kom till mig och sa, snälla, säg till alla som är här att komma in till köket och säga, jag vill ha bröd. Så ska vi skicka med alla som vill ha bröd från Brogyllens hem. Så ni kan se det som någon sorts extra påsk. Present eller någonting. Så det finns alltså bröd för alla som önskar i köket efteråt här. Nästa söndag så är det gudstjänst igen. Jag hoppas att vi möts då. Efter gudstjänsten kommer det vara församlingsmöte. Och det gäller då vårt äldreboende Vasahemmet. Och för dig som vill förbereda dig så finns det sedan förra söndagen handlingar vid receptionen. Om 2 veckor så är det inte bara gudstjänst utan det är också något vi kallar retreat söndag. Det är en möjlighet för dig som vill att vara här i Betlehemskyrkan mellan 9:30 till 15 och ta emot både stillhet, musik, föredrag. En plats för vila och reflektion. Och då har vi alltid spännande gäster som kommer och föreläser. Den här gången, den 14 april alltså, så får vi möta Patrik Hagman. Han är docent i politisk teologi. Han är författare. Han har skrivit böckerna Sorgens gåva är en vidgad blick och Söndagsskola för vuxna. Patrik är en viktig opinionsbildare som skriver flitigt i Dagens Nyheter. Emma Audas kommer också. Hon är präst och doktor i systematisk teologi och en uppskattad krönikör i tidningen Dagen. Och så kommer Karin Åkesson, sångerska, musiker, körledare, sångpedagog. Tillsammans ska dessa tre vägledas genom en dag som har temat Ett liv värt att leva. Och vi ställer de där stora frågorna. Hur blir en människa den hon är? Vad gör vi när vi som människor säger att vi söker oss själva? Och hur ska vi leva för att hålla meningslösheten på avstånd? Vi erbjuder de här retreatsöndagarna några gånger per termin och nu är det den sista för våren. Så 14 april kan du komma på inte bara gudstjänst utan också retreatsöndag. Anmälan finns via hemsidan. Missa inte detta. Nu inleder vi vår gudstjänst. Inleder den med en psalm och i varje vers, det är en väldigt välkänd psalm, i varje vers så kommer några barn att sjunga solo.
Dina ögon är fyllda av glädje. Se, vad har du sett för att få så ljus? Du har sett hur hon blir fickad in. Kristus fyller är dagen när Gud grep in. Låt oss vara glada. Så får vi säga välkommen till varandra med den bibelversen. Detta är dagen när Gud grep in. Det är påskdagen idag. Och det vet ni ju allihopa att det är påsk. Och några av er har säkert ätit extra mycket ägg och kanske målat. Jag blev särskilt glad över att mina ägg blev så fina när jag la lökskal i kastrullen. Jättegula och fina blev de. Och så har ni kanske eldat och gjort en massa härliga saker. Och någon har varit glad och någon har varit ledsen. För så är det ju vilken dag det än är i livet. Men idag påminns vi om glädjen över livet. Att ljuset bryter fram ska vi sjunga om en stund. Mitt i allt som är mörker så bryter ljuset fram på nytt. Och påminner oss om det där envisa hoppet. Det envisa förunderliga hoppet om nytt liv. Så välkomna idag allihopa ni som är med på länk och alla ni som är här i kyrkan. Och vi säger ett allra särskilt välkommen till en grupp unga från Metodistkyrkan i Danmark. Får vi se vad ni? Välkomna. De vinkar till oss. De förstår. Härligt att ha er med i gudstjänsten idag, precis som alla ni andra. Nu ska vi lyssna till hela den här bibelversen som jag läste lite grann ifrån i början. Herrens hand har visat sin kraft. Hans hand är höjd till seger. Hans hand har visat sin kraft. Jag ska inte dö, jag ska leva och berätta om Herrens gärningar. Hårt har Herren tuktat mig. Men han gav mig inte i dödens våld. Öppna för mig rättfärdighetens portar. Jag vill gå in och tacka Herren. Här är Herrens port. Här får hans trogna gå in. Jag tackar dig för att du hörde min bön och blev min räddning. Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Detta är Herrens eget verk. Det står för våra ögon som ett under. Detta är dagen när Herren grep in. Låt oss jubla och vara glada. Denna påskdag och alla dagar är du föremål för Guds kärlek och nåd. Den finns där för dig
Och vi bekänner det varje söndag i en överlåtelsebön. Och den ska vi be tillsammans nu. Den finns i agendan och kommer också upp här på väggen. Låt oss be. Vi kommer till dig med all världens brustenhet och oss själva som en del av den. Omslut oss med din nåd. Guds nåd omsluter dig. Du är förlåten. Förlåt andra liksom dig själv. Du är försonad. Låt försona dig med andra. I Jesu namn. Amen. Fortsätt att bekänna det kristna hoppet tillsammans i en växelläsning. Och siffra 1, det är alla på min vänstra sida här om mittgången. Och siffra 2, det är alla på min högra sida här om mittgången. Och jag är L, men jag ber med hela tiden. Så får vi tillsammans be och bekänna. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Han skall utplåna döden för alltid. Herren Gud skall torka tårarna från alla kinder och göra slut på sitt folks förnedring överallt på jorden. Kristus är uppstånden. Se, detta är vår Gud, den räddare vi hoppades på.
Detta är Herren som vi hoppades på. Låt oss jubla av glädje. Han kom till vår räddning. Kristus är uppstånden. Han ger oss liv efter 2 dagar. På den tredje reser han oss upp så att vi får leva inför honom. Låt oss lära känna honom. Låt oss sträva efter kunskap om Herren. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Halleluja. Varje söndag så får du och jag vara med och ge till något bestående, till en kyrka som vill arbeta för att människor växer i både relation till varandra och till Gud. Under nästa psalm så kommer vi göra en insamling och då kommer ett swishnummer att synas här på väggen. Det finns också ett swishnummer på baksidan av din agenda. Och för dig som vill bidra med kontanter så står det kollektboxar vid utgångarna. Och det fina är att tillsammans så får vi möjlighet att varje vecka bidra på olika sätt. Den här kyrkan drivs av ideell kraft och ger barn och ungdomar ett hopp. Ja, alla åldrar, men idag så tänker jag särskilt på alla våra barn och ungdomar här i centrum, men också i Lövgärdet och Hammarkullen, där allt ifrån söndagsskola till scouter ger unga en meningsfull fritid, vuxenförebilder, vänner och också en möjlighet att få känna jag är älskad som jag är.
Och det här får du gärna vara med och ge till varje torsdag, inte just nästa vecka när det är påsklov, men annars varje torsdag så har vi till exempel en öppen förskola här i Betlehemkyrkan. Det har blivit en mycket uppskattad plats för både barn och föräldrar där man kan umgås, leka och fika tillsammans. Så på torsdagar 10-12 så är det en sång- och rytmikstund och sen är det fika. Och många föräldrar både lokalt här i Vasastan i andra delar av Göteborg har faktiskt upptäckt Betlehemkyrkan genom den här verksamheten. Så tänk att vi får skapa så mycket verksamhet tillsammans som ger mening för barn och unga, det tänker jag på idag. Tack för din gåva, och medan vi samlar in pengar så sjunger vi psalm 521. Detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet, och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga kläs i oförgänglighet och det dödliga i odödlighet, då blir det så som skriftordet säger: döden är uppslukad och segern är vunnen. Död, var är din seger? Död, var är din udd? Dödens udd är synden, och synden har sin kraft i lagen. Gud vare tack
som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. Dagens evangelium hämtar vi ifrån Matteus evangeliet 28 kapitel vers 1-20. Efter sabbaten i gryningen den första veckodagen kom Maria från Magdala och den andra Maria för att se på graven. Då blev det ett kraftigt jordskalv. För Herrens ängel steg ner från himlen och kom och rullade undan stenen och satte sig på den.
Hans utseende var som blixten och hans kläder vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev liggande som döda. Men ängeln sa till kvinnorna: "Var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått så som han sa. Kom och se var han låg. Skynda er sedan till hans lärjungar och säg till dem: han har uppstått från de döda och nu går han före er till Galileen. Där ska ni få se honom. Nu har jag sagt er detta." De lämnade genast graven och fyllda av bävan och glädje sprang de för att berätta det för hans lärjungar. Då kom Jesus emot dem och hälsade dem, och de gick fram, grep om hans fötter och hyllade honom. Men Jesus sa till dem: "Var inte rädda. Gå och säg åt mina bröder att bege sig till Galileen. Där ska de få se mig." Medan de var på väg kom några ur vaktstyrkan in till stan och berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. De överlade med de äldste. Och sen gav de soldaterna en stor summa pengar och sa till dem: "Säg att hans lärjungar kom under natten och rövade bort honom medan ni sov. Om ståthållaren får höra detta ska vi tala med honom så att ni inte behöver oroa er." Soldaterna tog pengarna och gjorde som de hade blivit tillsagda. Så vann detta rykte spridning bland judarna ända till denna dag. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem: "Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut." Så är vi här tillsammans en påskdag, för vissa av oss ännu en påskdag, där vi dessutom har fått sova en timme för lite. Vi har upplevt mängder av påskdagar, vissa av oss i gudstjänst, andra inte. Vissa av oss kan alla ord som uttrycks, kanske känns uttrycken ibland lite slitna. Andra av oss vet knappt vad påskdagens budskap innehåller. Vi människor, vi kommer hit till Betlehemskyrkan med olika frågor, olika behov. Och jag tänker att det är helt i sin ordning. Alltså, det är helt okej att du är i det skede av livet som du är just nu, oavsett. Så får vi människor hämta kraft i gemenskapen med Gud och i gemenskapen med varandra. Den gemensamma tron i en kyrka kan få bära den enskilda människans tro. Så när vi står upp och sjunger glada påsksånger här i gudstjänsten, så är vissa av oss tysta. Andra lite hesa men sjunger ändå. En tredje lite osäker på tonerna. Och sen då jag hör sången här idag, så tänker jag: vad vackert det låter. Och då kan man undra, hur kommer det sig? Då det kanske är skönsång från några av oss och inte så mycket från andra. Jag tänker att det handlar just om det här nyckelordet tillsammans. Det är tillsammans som saker och ting blir som de ska. Det är tillsammans det ljuder vackert. Och detta är någon sorts hemlighet med kyrkans gemenskap. Det finns dagar när vi människor
inte vill synas och särskilt kanske inte gå till en kyrka och sätta oss när sorgen och när tvivlet griper tag om oss, lite som i berättelsen som vi fick höra nu. Och då får vi trots allt fira gudstjänst och bäras av den gemensamma tron. Av alla röster som hörts i 2000 år och som hörs idag, som utropar de här orden: Kristus är uppstånden. Och i den här ljusa, vackra påskdagen så vill jag prata om en sorts livsavgörande frågeställning för oss människor idag. När vi lever i en tid där vi ofta upplever oro och rädsla, när vi kanske upplever sorg i livet, när vissa av oss under lång tid har famlat i mörkret och nästan vant oss vid att det är mörkt, kan vi ändå våga hoppas på att vi en dag kommer att få se mörkret skingras och gå in på en ny ljus väg? Kan vi våga hoppas på att just ett hopp ska tändas inom oss, runt oss, att vi i våra liv faktiskt ska få gå från långfredag till påskdag i våra liv? När jag hör texten som Kerstin Sjöbratt läste alldeles nyss så stannar jag upp vid kvinnorna som är där vid graven, och de är mitt inne just i en sorgebearbetning i livet. Det är ju där påskdagen på något sätt startar. För allt som de har levt för under lång tid är borta nu. De hade trott att Jesus var den som skulle rädda Israels folk från det romerska förtrycket och leda dem ut i frihet. Men nu är Jesus död. Och kvinnorna och lärjungarna i berättelsen har förlorat allt hopp. Och rädslan finns där. Kanske kommer vi tvingas möta samma öde som Jesus fick möta. Och det har blivit gryning och kvinnorna går till graven med kryddor för att smörja kroppen. En ängel möter dem. Och ängeln säger det där förlösande som kvinnorna just där och då behöver höra. Just i den där rädslan de befinner sig i är det vår tur nästa gång att möta samma öde som Jesus. Kvinnorna får höra: var inte rädda. Och sen fortsätter ängeln att säga: jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått som han sade. Och det är här som förutsättningarna liksom förändras på ett ögonblick för kvinnorna. Det är här ett hopp tänds. Det är här en ny ljus väg öppnar sig. Och nu blir ju frågan: ska de våga gå in på denna uppståndelsens väg som de har möjlighet att nu träda in på? Eller kommer de stanna kvar i det som de känner till? Kanske i sorgen, i mörkret, i minnet av det som var, och inte riktigt våga tro på det som faktiskt har hänt. Den här berättelsen, den berättas i de växande församlingarna runt om i Medelhavsområdet någon gång efter Jesu uppståndelse. Några decennier efter händelsen på påskdagen ungefär. Så lever de här församlingarna nu under svåra omständigheter. De är inte längre välkomna att verka och finnas inom judendomen. Och det romerska imperiet, det blir allt mer förtryckande. Och då blir frågan: hur ska de här nya församlingarna förhålla sig till all orättvis behandling som de uppfattade? Och en del av svaret finns i de fyra evangeliernas återkommande metafor. Vi läser det på flera ställen, en bild, och det är just bilden av en väg. En väg. Vi kan se att mycket av det som beskrivs i evangelierna är, ja, det händer på vägen mellan olika platser. Det är som om evangeliernas författare vill visa oss att vägen som vi vandrar är det centrala i livet och tron.
Men de vill nog också visa oss hur svårt det är att träda in på en ny väg. Och därför vill jag idag visa på det här med uppståndelsen som en väg att vandra för dig och mig idag. Du och jag, vi är i gott sällskap med Bibelns gestalter. Vi som ofta kan sakna modet att gå vidare i livet på nya vägar. Vi som också ibland håller fast vid livet som det en gång var och sorgen över att det inte är så nu. Så kan det vara för många människor som kanske nu lever i en tid efter att sorgen har drabbat oss. Det kan vara svek, sjukdom, en nära anhörig som inte finns ibland oss längre. Sorgen är en realitet för oss människor. Men den människa som har levt sig igenom sorg kan ofta berätta att efter en svår tid så är det som att de upplever hur Gud eller livet, hur de nu vill uttrycka det, öppnar en ny väg vidare för dem. Kan det vara så att uppståndelsens väg som vi idag firar är vidöppen för varje människa? Kan det vara så att vi alla får vandra från mörker till ljus in i en ny tid, ett nytt liv? Ja, jag tror egentligen inte vi människor kan stå still. Eller det kan vi ju. Vi kan stå still och vägra gå framåt. Vi kan till och med backa. Men livet har en tendens att fortsätta ändå. Och när vi väl accepterar det, när vi accepterar det nya som alltjämt vill leda oss vidare, så märker vi att Gud har en väg. Mitt i vår förvirring, mitt i vår osäkerhet, så kan vi få träda in på en ny väg. Och därför är påsken kyrkans stora högtid. Jesus har genom uppståndelsen från de döda visat att han var den han sa sig vara. Jesus är befriaren som leder mänskligheten från en väg av själviskhet och ensamhet till en väg av kärlek och gemenskap. Den tomma graven, den ger tröst till oss människor som lätt överger våra ideal och som därför ibland tror att Gud är likadan, att Gud överger oss. Men påskdagen visar oss att Guds kärlek överger oss aldrig. Gud är ständigt där med förlåtelse, med gemenskap, med tröst. Och vi vågar tro det för att livet har segrat över döden. Uppståndelsens väg är vidöppen för varje människa. Vi får vandra in i ett nytt liv, i en ny tid. Och det här med Jesu död och uppståndelse, det är någonting som vi ibland får bara klamra oss fast vid som ett osäkert hopp. Och ibland så lever vi också mer i det här med död än uppståndelse. Ibland så upplever vi att saker och ting dör bort ifrån oss. Och det blir en långfredag utan en påskdag. Det blir en död utan uppståndelse, för vi står kanske still i mörkret. Och för vissa av oss så kan det där med att stå still i mörkret, det kan vara detsamma som att vi har börjat tvivla på Gud. Det läser vi att de gjorde i texten här. Några tvivlade, läser vi. Vi inser kanske att ja, men jag måste lämna tidigare bilder av Gud bakom mig. Och så samtidigt har jag inte hittat en sorts ny hållbar tro. Jag trodde att tron handlade om vad som var sant och falskt rent intellektuellt. Men nu tror jag inte så längre. Men vad är min tro? Hur ser den ut? Att tänk om det här med att vara kristen verkligen innebär att fortsätta framåt på en många gånger mörk väg, men inte ensam, utan i en livslång relation med Gud som har lovat att alltid vara med oss. Du är inte ensam. Gud är med dig. Gud kan visa dig en väg vidare.
Hur ska vi kunna ta ett steg vidare i livet på den väg som väntar? Jag tänker att det hoppfulla som evangeliet visar oss, det är att den som har viljan och längtan, den som bara vågar titta lite närmare på hur livet faktiskt just nu ser ut, vågar se sina egna svårigheter, misslyckanden, den personen har redan börjat gå uppståndelsens väg. För den personen har upptäckt den stora hemligheten att Gud på något sätt tar vara på alla våra livsomständigheter. Gud slösar inte bort någon erfarenhet, händelse eller kärlekshandling. Och Gud kan hjälpa oss att mogna och växa av det som normalt sett bryter ner en människa. Och det visar oss korset. Jesu död och Jesu uppståndelse är också en så vacker bild för att Gud inte slösar bort någon händelse. Gud gör någonting i allt som är våra liv. Det Jesus kom med egentligen, det han pratade om hela tiden, det var att han hade kommit med Guds rike. Och han sa, Guds rike är inom er, är mitt ibland er och så vidare. Guds rike. Och det är det som realiseras på påskdagen. Att vi får tro att världen är god och den är värd att rädda. Och därför har Jesus börjat en sorts räddningsaktion för ett sorts upprättande, ett helande av den här världen. Och den här vägen, uppståndelsens väg, växer fram mitt i den nuvarande. Uppståndelsen, påskdagen, säger oss att världen är god, den är vacker, den är värd att rädda. Och det innebär att du och jag är med i det här Guds rikes arbetet varje gång som vi gör någonting för en medmänniska. Det som vi gör för att vara med och göra någonting för att bygga en vackrare värld, det lever vidare. Man kan säga att i första Moseboken läser vi om att Gud skapar en god värld. Den är inte perfekt, men den är god. Den har potential för att människan ska välja både det onda och det goda. Och så står vi där på påskdagen och vi får en sorts erfarenhet av en upprättad värld. Att Gud vill ta vara på allt som är gjort i kärlek. Och vad innebär då det här konkret? Vad innebär påskdagen konkret i ditt och mitt liv till sist? Ja, det innebär att det du säger och gör betyder någonting. När du hjälper en medmänniska så betyder du någonting för den människan, men också för Guds rike som växer fram. Om du bryr dig om miljön, klimatet, så betyder det någonting. Om du skriver en sång som firar det goda och det sanna, så betyder det någonting. Gud tar vara på allt som är gjort i kärlek. Och om det är någonting vi möter i den uppståndne, och någon gång som vi möter den uppståndne, så är det i mötet med vår medmänniska. Tillsammans. Det är där jag landar idag innan jag vill be en bön och bjuda in till ljuständning. I ordet tillsammans. Tillsammans med Jesus Kristus, tillsammans med varandra, kan vi få upptäcka att livet inte är över och förbi. Trots all rädsla och oro som finns inom oss och runt oss, så kan vi få vandra in i ett nytt liv, i en ny tid, och luta oss mot uppståndelsen som säger: du är älskad. Gud älskar den här världen och också dig. Du får vara Guds medskapare i upprättandet av Guds goda skapelse. Då går vi uppståndelsens väg. Låt oss be. Tack Gud att vi inte behöver stå stilla eller backa i de svårigheter vi upplever. Du vill ge oss kraften och modet att gå vidare
in i en ny tid. Du som har dött och uppstått och visat att döden inte har sista ordet. Du bär på livet, förlåtelsen, kraften som vi människor behöver. För att inte bara orka en dag till, utan för att kunna blomstra som människor. Mitt i det svåra. Hjälp oss att våga tro det. Tack att vi aldrig behöver ta oss själva i kragen och bygga upp en stark tro. Vi får istället öppna våra hjärtan och veta att du är redan där. Och du möter oss just nu med ditt ljus och din kärlek. Amen. Så tänder jag ett ljus för dig som inte kan vara här i kyrkan idag. En bön om att du ska få uppleva just det ljuset och det hoppet som vi sjunger om. Mitt i det liv som är ditt. Och vi får ta en stund då vi får vara stilla tillsammans. Du som vill tända ett ljus för ditt liv, för en omständighet, för en annan människa. Du kan göra det här där jag står. Längst bak i kyrkan vid entrédörrarna finns det två ljusbärare och något trappsteg upp här vid ikonen finns det flera ljusbärare också. Vår pastor Martin Klemets, han vill gärna be en bön för dig om du vill ta emot förbön. Martin kommer sitta på böneplatsen på min vänstra sida här. Och sen fortsätter vi traditionen från i långfredags för dig som vill lämna en börda. Kanske i det där mörkret som du befinner dig i. Där du inte vet vägen vidare. Ett sätt kan vara att få ta en sten och lägga vid korset så här. Som en bild för att du lämnar en börda till Gud som vill bära allt. Det kan också vara att du vill lämna en annan människas bördor och svårigheter. Så får du ta en sten och lägga vid korset om du vill. Eller så sitter du bara där du är i stillhet. Välkommen att röra dig i rummet eller sitta kvar där du är, så sjunger vi också tillsammans.
Tack Gud att vi får vara här idag. Tack att du, Gud, är med oss. Och tack att vi får säga orden Kristus är uppstånden. Tack att livet har fått sista ordet. Tack för Betlehemskyrkans församling och att vi får möta människor med det här budskapet, med ljus och med hopp, alla veckans dagar. Tack för alla åldrar som möts här. Tack för våra församlingar i Hammarkullen och i Lövgärdet, Mariakyrkan och Rosa huset. Tack att vi får finnas på universitet och anstalt och krog genom pastorer och medmänniskor som möter sökande människor. Vi ber Gud för våra systerkyrkor runt om i världen. I Ekumeniakyrkans mission och Betlehemskyrkans egna satsningar i Indien, Palestina, Kongo och Rumänien. Och vi ber Gud om fred i så många oroshärdar på den här jorden där människor lever under krig och krigshot, så ber vi om fred. Och vi tackar dig Gud att Jesus Kristus är vår fred och att du genom den heliga anden skapar en ny gemenskap på jorden. Och vi ber Gud, led oss från död till liv, från lögn till sanning, från vanmakt till hopp, från rädsla till tillit, från hat till kärlek, från krig till fred. Låt freden fylla våra hjärtan, vår värld och vårt universum. Amen. Tillsammans med andra församlingar och kyrkor i Göteborgsområdet så ber vi även denna söndag en bön i klimatnödläget. Gud, hjälp oss att avstå från sådant som belamrar våra liv och tynger våra sinnen. Det som är onödigt och inte främjar livet. Stärk de av oss som har slösat med jordens resurser så att vi kan se ärligt på våra liv, ångra oss och byta riktning. Må vi alla rikta vår uppmärksamhet i kärlek och vördnad mot vår skapelse och mot dig, Gud skapare. Och så ber vi Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
får du ta emot Guds välsignelse. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid och fred. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.